Fredrik Gunnarsson. Vilken härlig mamma du har. Ja, oh, gud, det tycker jag med. Jag ställer mig här, tänker jag. Du ser faktiskt inte ut som du är 12 år. Ni kan stå bredvid varandra. Förlåt? Nej, jag sa bara att ni kan stå bredvid varandra. Ja, okej. Så delar rampljuset. Vad kul att få träffa er äntligen, verkligen. Det här har varit här man sett fram emot länge. Wow. Underbart. Sicken grej, verkligen. Det är... Men nu blir det dags för dig att sjunga, så då får mamma ställa sig lite till vänster. Mm. Absolut. Mm. Hon är rolig. Ja, det är jag också. Vilken sköning. Ja. Vad ska du sjunga då? Jag tänkte köra Burning av Q. Det är länge sedan. Det är en gamla dänga. Men den är bra. I don't think I know you. Don't think I ever will. Am I in love with you? Well, I don't know still. This may sound strange, but I'm warning you. I may not be that nice. 'Cause maybe, babe, I'm a heartbreaker, heartbreaker, heart of ice. But I'm burning, burning, 'cause you set my soul on fire. Girl, I don't know what I'll do. 'Cause I'm burning, I'm burning, I'm burning with desire. Yes, I'm burning, and it's all because of you, because of you. Vad dynamisk du är. Bra röst, och så börjar med det här lite teatraliska förskräckta, sen spricker upp ett leende så du tar oss på en, liksom en åktur. Ja. Det var jävligt underhållande. Tack. För mig räcker det för att gå vidare. Jag tror att det där kan klistras och limmas. Ja, det vore väldigt spännande resa att få se om du kunde klistras och limmas. Jag måste erkänna att jag, alltså jag gillar ju hela den här idén om att ni har satsat på det här och funderat på det här sedan du var 11. Och nu är du... 21. Alltså förstå, alltså jag älskar ju det. Och jag tycker jag har underbar röst. Det är inte bara att du sjunger bättre än mamma, du sjunger riktigt bra. Tack så mycket. Ja, jag är inte lika övertygad. Jag är mer förtjust i din mamma. Men det blir ett nej från mig. Då blev det jag som blev bödelbagge då. Det är någon ny grej så här. Tyvärr så kommer du inte komma till Stockholm, Helen. Men din son kommer, så varsågod. Så. Åh, finta la bagelito! Ja. Finta la bagelito! Ha det bra! Hej!